Hej! Välkomna hit. Idag så ska jag lägga upp mina sista sidor för 2020 och starta upp mina första sidor för 2021 i min bullet journal. Så nu får ni hänga med här. När jag avslutar ett år i min bullet journal så brukar jag alltid göra en minnesöversikt där jag plockar ut ett foto från varje månad och klistrar in. Och den här bullet journalen startade i juni, så därför är den första bilden ifrån juni. Och jag använder min lilla HP-sprocket för att ta ut bilder. Typsnittet på rubriken här, det är samma snitt som jag hade i min decembervideo. Så om ni vill se den videon så hittar ni den här uppe i högra hörnet. Jag vill inte visa alla mina foton, men här har ni en liten inblick hur mina minnessidor blev. Jag brukar inte alltid skriva citat i min bullet journal, men ibland händer det. Och jag tänkte, eftersom det är ett nytt år så kan det vara trevligt med ett nystartscitat. Och i det här citatet så leker jag lite med olika sorters typsnitt. Och färgerna som jag kommer jobba med är en grön färg som ni ser här och en beige färg. Jag kommer i hela mitt januariupplägg att använda mig av de här färgerna och även lite färgmatchande washi-taper. Januariplaneringen, den kommer i min nästa video. Så citatet som jag skriver här lyder: Fresh year, fresh start. Tänkte det passar väl bra i nu i covid-19-tiden. Ja, jag vet. Jag lyckas göra fel. Och det tog ett tag innan jag upptäckte det här misstaget. Men ni kommer se att jag rättar till det så småningom. Förutom den här gröna färgen och beige färg som jag använder i januaris planeringssida, så använder jag också ganska mycket sån här brunt papper och skriver med vitt på. Och den här pennan som jag använder är i storlek 10. Jag tycker den är nog
den bästa för att det verkligen ska synas. Om ni tittar i informationsrutan till videon så lägger jag ut vilket material jag har använt. På i alla fall sånt material som jag kommer ihåg vad jag har köpt och sådär. Det här är min FutureLog-sida nu som jag håller på med. Och jag har valt att göra den mellan januari till juni bara. För att jag vet att jag troligtvis kommer att byta bullet journal då. Och jag använder lite så här brunt papper. Och sen så har jag också köpt transparenta almanackor ifrån Stick by Kate ifrån Etsy. För jag kände att jag orkar inte skriva alla dessa små siffror. Så tycker jag det blir ganska snyggt också. Sidorna blev lite kala så att jag kände att jag ville piffa upp dem lite, så jag tillsatte några sådana här transparenta växtklistermärken. Nytt år kräver ju nya mål, så det här är min målsida och den delar jag in i olika kategorier. Sen så brukar jag utvärdera, kanske efter 3 månader, för att se om det är så att jag behöver modifiera målen på något sätt. Kategorierna är personliga, må bra, träning, relationer och arbete.
Så här blev alltså mina första 2021-sidor. Kul att ni hittade hit till min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni kommer tillbaka kanske. Så nu håller vi tummarna för ett fantastiskt år. Ha det så bra. Hej så länge.